Hej vänner, välkomna tillbaka. Idag 4 november 2020, dagen efter amerikanska valet. Vilket är väldigt passande, därför att det jag ska prata om idag är bacillen C som dök upp i världen i början på detta året. Och jag kommer att undvika triggerord även i denna videon så att jag förhoppningsvis ska slippa att bli censurerad eller ännu värre att de tar ner kanalen för mig. Så därför är det bacillen C som gäller. Och det är den som har förändrat hela vårt sätt att existera, hela vår vardag det senaste året. Kopplingen till det amerikanska valet, för det finns en sådan, är att C är inte en naturlig bacill. Den har inte naturligt uppkommit, den har inte naturligt spridits på matmarknaden via en fladdermus som väl är den mest populära historien. Utan den är konstruerad på uppdrag av K, den mörka maktstruktur som kallas KAB och sedan ALEN som jag kallar K. Det är deras skötebarn, bacillen C. Och den är utsläppt av två anledningar. Den ena är att skapa rädsla i världen, att göra människor fogligare, att hålla oss, inkräkta på och minimera vår frihet, vår känsla av kontroll, vår känsla av att ha inflytande, att ha makt över våra egna liv, att vara självförsörjande, att vara suveräna i betydelsen självständiga. Och att helt enkelt få kontroll över mänskligheten. För att en naturlig del av att vara rädd är att man vill att någon annan ska ta ansvar och tala om vad man ska göra, och det är där vi befinner oss. Skapar man tillräckligt mycket rädsla så kommer människor att vilja att frivilligt ge upp sin frihet i utbyte mot trygghet. Och det är precis där vi är nu. Och det bytet är egentligen aldrig någonsin att rekommendera. Det finns ingenting annat som är, eller ingenting som är så viktigt som den egna friheten och suveräniteten. Friheten att själv bestämma över sitt liv, över sina val. Det finns ingenting som är så viktigt, inte ens trygghet. För om man extrapolerar, alltså om man går ut till ytterligheterna i båda de här alternativen, så innebär det att om man ger upp sin frihet för trygghet, så är man till slut någons slav. Och det är den riktningen som K är på väg att styra oss. Och många människor är allt för villiga att gå den vägen. Och allt för villiga att byta trygghet, eller byta frihet mot trygghet. Det är det ena. Det andra är andra orsaken till att vi nu har bacillen C i världen. Är att det är ett kontrollmedel för att försöka undvika ett rättvist val i USA. När maktstrukturen K förra valet 2016 förlorade presidentskapet i USA, vilket de aldrig hade trott skulle hända, så kom det som en fullständig chock. Det satte så många käppar i deras hjul att det inte ens går att räkna. De hade liksom fritt spår planerat 16 år framåt då. Först 8 med en president och sen 8 till med en president, och sen så skulle då det som kallas den nya världens ordning skulle vara infört och de skulle ha full kontroll för rätt lång framtid. Så blev det ju då inte, för där kom ju en Mr. T emellan, helt oberoende agent som inte styrs av någon, och satte käppar i deras hjul på det viset. Och det de är beredda, K är beredda att göra precis vad som helst nu för att uppnå, är att ta tillbaka presidentskapet. Och deras plan gick då ut på att om vi kan hindra människor från att personligen gå och rösta,
utan de istället måste poströsta, så har vi mycket bättre chans att manipulera valresultatet till vår fördel. Så de ordnade så att det skulle se naturligt ut att tvinga människor att sitta i karantän, i husarrest egentligen i praktiken. Så de släppte ut en basil och införde då utgångsförbud och införde massa begränsningar på vad man fick lov att göra. Och om man tittar liksom på att man får lov att köpa alkohol, men man får inte lov att köpa kläder till exempel. Det är, alltså det är inget sammanhang i det här. Vissa saker får man göra, andra saker får man inte göra. Och det går inte att se någon logik i det. Det beror på att det är ingen logik i det. Utan detta är en plan för att försöka styra valets utgång i USA. Och hålla människor i allmän rädsla. Och när det gäller att hålla människor i allmän rädsla så är det ju bättre ju mindre logik det är i resonemanget. För att i den logik så kan människor börja förstå och känna sig trygga i det. Är det fullständigt random beslut och bara, ja men det här får du inte, så blir man bara osäker och ännu mer rädd. Så att det tjänar båda målen. Så man släppte ut en basil och människor ska bli rädda och stanna hemma. Och sen vred man då upp amplituden på effekten på detta. Så alla de restriktioner och de åtgärder som vi ser i världen fortfarande nu, inte minst nu i samband med andra vågen, har i princip ingenting att göra med hur farlig basilen är, utan det har allt att göra med makt, rädsla, kontroll och presidentvalet. That's it. Det är den korta, enkla versionen. Och det är därför ingenting liksom verkar rimligt. Därför det är inte rimligt. Det är en helt annan agenda. Det har ingenting med att skydda befolkningen att göra. Ingenting med basilens farlighet att göra. Och i princip kan man utgå från att så fort det pratas om basilen så är i stort sett ingenting av det som sägs sant. Det betyder inte att varje reporter eller nyhetsuppläsare är medveten om att det de säger inte är sant. Utan den medvetenheten kommer förmodligen inte i de flesta fall förrän några chefer upp i leden. Jag skulle inte ens tro att första chefen vet det, kanske inte ens andra, utan det kommer högre upp i ägarstruktur och maktstrukturer. De får bara sina direktiv att så här presenterar vi nyheterna kring detta. Ja men nej, så här presenterar vi nyheterna kring detta. Vill du ha kvar ditt jobb? Ja tack, okej, presentera nyheterna så här. Och där är vi. Ett stort, någon sorts ondsint, helt sjukligt monopol som spelas med alla människor världen över. Och då tycker någon, ja men det handlar ju om människoliv, så kan man ju inte göra. Nej, inte vi som är normalt sunt funtade och som tänker med omtanke och kärlek och respekt för våra medmänniskor. Men det är inte K. Maktstrukturen K har inte de känslorna. De ser bara egen vinning. De ser människor som någon form av jag skulle säga sämre än boskap egentligen. Vi är bara en handelsvara. Enskilda liv helt irrelevant och oväsentligt. Har ingen betydelse, inget värde i det, utan det är bara moneymaker. Ett sätt att tjäna pengar på olika sätt. Ett sätt att ta kontroll och ett sätt att tjäna pengar. Så basilen C är ett maktmedel för att implementera kontroll över hela världen. Människor får inte längre göra som de vill. De är beredda att byta sin frihet mot trygghet. De är beredda att hålla tyst. Där har vi munskyddet, det är egentligen munkavle. Att man håller tyst med det man vet. Man är tyst, man ifrågasätter inte, man kritiserar inte, man bara lyder. Man är beredd att hålla sig hemma och att försaka liksom hela sitt liv bara för att man ska vara trygg, men i själva verket för att någon annan ska ha kontroll. Och i förlängningen så har vi då det som kallas nya världsordningen. Att människor blir bara en arbetsmyra egentligen. Utan eget liv, utan egen suveränitet, alltså egen självbestämmande. Utan bara någon som jobbar och drar in pengar åt maktstrukturen. Utan eget värde eller eget liv. Utan man går till jobbet och sen så går man hem och så är man instängd. Och när man är på jobbet så har man munkavle så man är tyst. Och så ifrågasätter man inte någonting utan man bara lyder. Det är deras mål. K:s mål, maktstrukturen K. K-A-B slutar med A-L-E-N.
Som jag pratade om detta i förra videon också. Nu, vad gäller den delen så försöker de ju fortfarande med det. Vad gäller valdelen så har vi egentligen passerat huvuddelen av det eftersom valet var igår. Och där har man varit medveten om detta så har man kunnat följa den mörka sidan som vill stänga ner. Och när man får inte göra det och alla måste ha munskydd. Och sen så kommer vi också naturligtvis till framtagande av läkemedel som man sprutar in i kroppen. Och där vill de då, jag tror jag nämnde det i förra videon också, det är också ett sätt att hålla oss sjuka och rädda och medgörliga. Därför man tillsätter saker i de här sprutorna som inte är hälsosamma. Och man tillsätter också, det nya nu som de skulle vilja är att alla får ett chip i sig så att man kan följa människor. Och man kan inte bara följa människor utan man kan styra människor. Att gör du som vi säger så får du göra detta. Gör du inte som vi säger så gör man någonting med chippet så att man blir sjuk eller man blir förvirrad eller man, ja, någonting annat. Man kanske tuppar av under en period. Eller man blir begränsad. Man får inte lov att handla i vissa affärer. Man får inte lov att gå på olika nöjen, bio eller teater eller konserter eller någonting annat. Man får inte lov att resa. Alltså har man väl det här chippet i kroppen, sen kan de ju styra en till 100%. Om man får lov och man inte får lov att göra. Beroende på, genom att då ge en olika restriktioner. Eller bara alltså, att göra en sjuk. Så det är också någonting som de ser. Att om människor blir tillräckligt rädda och söker tillräckligt mycket trygghet. Så kan vi komma med lösningen här. Här får du en spruta och sen så får du göra vad du vill igen. Tills vi trycker på knappen och säger att nej, nu lyder du inte. Det får du inte. Så det är också en aspekt i det. Sen under resans gång här så har man då sett att den mörka sidan har tryckt på för nedstängning och för att det kommer snart ett sånt sprutläkemedel. Medan då den ljusa sidan med T i spetsen har verkat på andra hållet att nej, vi ska bort med nedstängningarna. Alla ska få komma ut igen och alla ska få jobba och gå i kyrkan och gå i skolan och allt vad det är. Som har varit på tapeten. Och då har nästa motdrag från den mörka sidan kommit. Då släppte man ut massa människor på gatorna. För upplopp och skadegörelse och kravaller av olika slag. De slog sönder centrum på diverse städer. Och behändigt nog så helt plötsligt så låg det. Där det varit helt tomt dagen innan så. På morgonen när det var dags för de här upploppen så låg där högar med gatsten. Lite strategiskt placerade här och där. Det hände i många städer och det finns dokumenterat med bilder på massa olika såna här sanningsrörelser. Framförallt den med i form av ett O med en liten svans. Där dokumenterades detta tydligt. Folk var ute och tog bilder att den här stenhögen låg inte där igår. Nu är stenhögen här. Och om ett par timmar så blir det kravaller och så använder de stenen för att krossa rutor och slå sönder bilar och så vidare. Det var också en strategi, dels för att straffa de som inte löd, men också för att hitta ytterligare en anledning till att hålla folk inne. Nu är det farligt att gå ut, nu måste alla sitta hemma och stänga om sig. Ytterligare ett steg att försäkra sig om att folk inte skulle börja leva som vanligt igen innan valet var över. För att så många som möjligt skulle poströsta så att den mörka sidan fick större chans att manipulera rösterna till sin fördel. Så det, det är ett spel det här hela tiden. Det är man kallar det ett femdimensionellt schack. Därför att det sker på så många olika nivåer och så många, alltså dels vertikala nivåer men också i tid. Att schackdrag som man gör kanske i februari får inte effekt förrän i november. Och där är så många olika steg emellan. Men ingenting av detta handlar alltså om människors hälsa och välbefinnande. Inte någonting. Och det vi ser runt omkring som händer då. Där är ju människor på sjukhus som säger att det är många som är sjuka. Och det är dödstal och så vidare. Ja, då har vi lite olika aspekter. Och så är det alltid här att det är sällan en fråga, ett svar. Eller ett problem är en lösning. Utan när vi pratar om de här
situationerna, speciellt nu i det man kan kalla världarnas krig, striden mellan ljus och mörker, så är det en intrikat väv med olika trådar. Så drar man en tråd så pinglar det i 5 olika klockor här borta. Eller så drar man i 2 trådar här, och så, eller 10 trådar här, så leder alltihopa till samma grej här borta. Så det är så många olika rörliga delar och många olika komponenter i detta. Men en del av det som vi ser effekten av, eller sagt, det mesta av det vi ser effekten av, handlar egentligen om andra saker än bacillen. Vi pratar om att det finns en jättebra graf som jag postade här på communityn för några dagar sedan, som kommer från WHO, där de visar, varje år så gör de den här grafen, de visar hur olika influensavirus sprids i världen, hur mycket det är vid varje tidpunkt under året och vilka influensavirus det är. Och där kan man se att i mitten på mars så tar alla de vanliga influensaviruserna slut. De bara upphör. Och även om det är en naturlig fördelning att det är mer vintertid och mindre sommartid, så har vi ju sommar och vinter i olika tidpunkter över världen. Så det är inte det att viruset vid någon tidpunkt i vanliga fall bara upphör att existera. Så var det i år. Att vi hade en normal viruskurva här, ovanligt eller speciellt hög då på vårvintern som det brukar vara. Och sen i mitten på mars bara dök kurvan. Slut på alla virus. Alla virus i hela världen upphörde i mitten på mars 2020. Kom inte tillbaka under hela året. Hittills inte ett virus, inte någon form av influensavirus i hela världen under 2020. Från mitten på mars till nu början på november. Samtidigt så har då detta hemska C-bacillen härjat i världen och gjort människor sjuka och gjort att människor har dött och så vidare. Men inga andra av våra vanliga influensavirus under samma period. Det får ju en osökt att dra slutsatsen att en hel del av det som har klassats som C-sjuka sannolikt var något av de vanliga viruserna som bara har försvunnit. Någon av de vanliga influenserna. Det är en grej. En annan grej är om man tittar på Sveriges dödstal. Det förs ju statistik över alla människor som dör i Sverige varje år. Och det brukar ligga på ungefär samma nivå om man tar hänsyn då till invandring och utvandring. Procentuellt så brukar siffrorna ligga på ungefär samma nivå. De senaste 2 åren, det vill säga 2018 och 2019, så dog det ovanligt få människor i Sverige. 2 år i följd, ovanligt få människor. Och ur ett statistiskt perspektiv så innebär det att vi hade en hel del människor i Sverige, en hel del, procentuellt sett en hel del, eller förhållandevis till hur det brukar vara, en hel del, som levde på övertid. Som statistiskt sett borde ha dött åren tidigare men inte gjorde det. Alltså kan man förvänta sig ett något högre dödstal antingen 2020 eller 2021 eller både 2020 och 2021. Men alltså de kommande åren, för det i slutändan så jämnar sånt ut sig. Det finns ingen anledning att tro att helt plötsligt ska det börja dö färre människor i Sverige. Eller fler människor i Sverige. Och om vi då tittar på årets dödstal hittills, med hänsyn taget åt att inte året är slut än, så ligger vi, hör och häpna, något över det normala dödstalet. Det vill säga att om man slår ihop de här 3 åren, 18, 19 och 20, och delar upp siffrorna emellan, så ligger man fortfarande på stadig nivå här hur dödstalen brukar se ut. Statistiskt sett har det alltså inte dött fler människor i år i Sverige än vad det brukar göra. Och motsvarande siffra kan ses över hela världen. Och det säger ju också någonting. För hade det varit en riktig pandemi som på allvar skördade väldigt många människoliv, så hade det synts i dödstalen. Det hade inte varit
alltså hade inte tuffat på ungefär samma nivå, utan det hade blivit en topp. Vi har ingen topp. Utan vi har en lite förhöjd siffra som fullt motsvarar de lägre siffror vi haft de två senaste åren. Och så ser det ut i övriga världen också. I alla fall i västvärlden, de där jag har sett statistik. Jag ska inte uttala mig om precis alla länder i världen, för det vet jag inte. Men i stora delar av världen så ser det ut så. Det är en annan grej som förklarar en del av den rapportering som vi ser. Sen har vi, på tal om rapportering, så har vi ytterligare en sak. Att sjukhus både i Sverige och utomlands har redan från början fått direktiv att om personen som vårdas och eventuellt dör, om man kan upptäcka C-smitta hos personen, så ska det klassas som ett C-dödsfall. Drar man det till sin spets så innebär det att om man bär på det bacillen i sig och går ut framför en buss och blir överkörd och dör, och om de sen testar en när man kommer till sjukhuset och det visar sig att man har bacillen i sig, så kommer man att klassas som ett C-dödsfall. Så har det gjorts i Sverige och i världen under hela det här året, under hela C-smitteperioden. I vissa länder så är det till och med så, i USA har det varit så, i alla fall i en del stater, att sjukhusen får ersättning för alla C-dödsfall. Ytterligare då ett incitament till att klassa någonting som ett C-dödsfall om möjligheten finns. Och det har också kommit instruktioner i vissa länder, jag vet inte om det är så i Sverige, men att om man är tveksam så ska man hellre klassa det som ett C-dödsfall än att inte göra det. Så här har vi också en väldigt stort utrymme för att alla som överhuvudtaget avlider under detta år kommer att klassas som ett C-dödsfall. Nu är det inte riktigt så illa, men det är nog inte så himla långt borta. Med tanke på hur dödstalen i C-smitta har sett ut så här långt. Jaha, då har vi de förklaringarna. Det förklarar ju en hel del av den medierapportering som vi har sett. Men då har vi ytterligare en grej som inte har förklarats. Och det är att man på sjukhusen säger sig ha varit överväldigade av den här pandemin. Hur hänger det ihop då? Ja, här har vi sannolikt flera olika anledningar. En grej som de gjorde i USA i somras, det var att de sjukhus som, eller där media talade om att det och det sjukhuset, nu är de helt överbelagda och de har patienter i korridorerna och det är kaos. Fullständigt kaos, så mycket sjuka de har. Då tog privatpersoner och tog sin lilla kamera, eller mobilen i allmänhet, och så körde de dit. Och så ställde de sig utanför ingången och så väntade de och så tittade de och så dokumenterade de med kameran. Och det var så många fall där det var fullständigt dött. Inte en människa, inte en bil, inte en ambulans. Man kunde ju ibland se sjukvårdspersonal som stod ute och fikade, eller stod ute och pratade eller rökte eller satt och fikade någonstans. Det var alltså lugna gatan. Även utanför akutmottagningar där det påstod stå vara köer och vara kaos. De får ju inte gå in och filma, men alltså det man kunde se utifrån var helt lugnt. Sannolikheten att det var helt lugnt utanför, att ingen kom och ingen gick under de timmar som de stod där, medan det samtidigt var fullständigt kaos på insidan, är ganska liten. Så av någon anledning så har man då rapporterat om saker som inte har existerat. Man har rapporterat om överbeläggning som inte har funnits. Man har rapporterat om kaos på sjukhus där det inte har varit kaos. Men sen har vi då sjukvårdspersonal som själva har rapporterat. Oh, det är så hemskt och vi har så många som är sjuka. Där finns också flera olika anledningar. En av dem är att det har kommit fram att det finns de som har blivit köpta helt enkelt. Sjukvårdspersonal som mot ersättning eller möjligtvis under hot har
berättar saker som inte stämmer med verkligheten. Även detta i USA. Jag vet inte om det har förekommit i Sverige. Mindre troligt skulle jag säga. Men i USA har det förekommit. Där det senare visar sig att den personen har anknytningar till olika personer eller organisationer som då knyter dem till den mörka sidan. Och att det vittnesmålet inte var sanningsenligt. Men vi har ytterligare en effekt som kan förklara en del av de faktiska sjukdomsfall som har varit. För det har ju förekommit människor som har blivit verkligt sjuka. Och en av de saker som är intressant att titta på närmare då, det är att samtidigt som C-smittan dök upp i världen så började det som kallas, det ordet ska jag inte heller säga. Så att vi pratar ju mycket om 5D här, femte dimensionen. Men om man byter ut D-et mot ett G som är Gud istället så får man en teknik för mobilöverföring. Det har varit ifrågasatt länge. Många har sagt att det är farligt. Och det är också ett område där den mörka sidan har en agenda. Man hade tidigt planerat att detta skulle vara ett sätt att ta kontroll över människor, att göra oss mer fogliga, att göra oss sjuka. Så den ursprungliga versionen av det som inte är 5D är mycket, mycket, mycket farlig. Sänder ut strålning som är direkt skadlig på vävnaden och som visar sig som andningsproblem, lungproblem, förvirring, och nu kommer jag inte ihåg alla symptomen, men väldigt lika symptom som C-smittan ger i sin mest utvecklade form. Nu har det som har rullats ut av den här tekniken är inte den värsta. Den värsta har de haft på samma ställe i Kina, där i staden med W, där allt detta hade sitt ursprung. Det är ett av de ställen som har varit tidigast ute med detta. Och sannolikt så har det här samverkat. Och i Sverige, där vi hade flest fall av C-smittan och svårast sjuka, var i Stockholm. Stockholm är en av de platser, eller kanske den platsen i Sverige, där man varit tidigast med det här nätet. Och haft det implementerat först som ett prov, men sen mer utbrett i stan. Så det är rimligt att tänka sig att det har varit en kombinationseffekt där. Att det har funnits en bacill, men att symptomen har avsevärt förvärrats av det nya nätet. Och den, att inte det kom ut i sin värsta form beror på våra galaktiska vänner. Att de har fått tillåtelse att gå in och korrigera. Så att de kan inte ta bort det, för de inte lov. Men de får lov att ta bort de allra mest ondsinta reptilversionerna av tekniken. Och att oskadliggöra den. Sen har vi ytterligare en grej som är aktuellt för de som faktiskt har varit så sjuka att de legat på sjukhus. Och det är att instruktionerna som sjukvårdspersonalen har fått om hur den här C-smittan ska behandlas är direkt felaktiga. De har till exempel fått besked om att man ska lägga på människor i respirator. Det är en dödsdom, därför att lungorna blir så försvagade att de orkar inte med respiratorn. Istället ska man bara ge syrgas. De har också fått besked om en viss medicinering. Nu minns jag inte vad det var, om det var det ska jag ha osagt. Men en viss typ av smärtlindring och medicinering som också har motsatt effekt, som inte alls är gynnsam i samband med den här bacillen. De har däremot inte fått besked om syrgasen, inte fått besked om det som kallas HCL. Den här medicinen som används mot till exempel lupus och malaria, som funnits i 60-70 år och som har minimalt med biverkningar. Att den har extremt god effekt
har de inte fått reda på, utan tvärtom så har den fabriken i Sverige som tillverkade den typen av medicin, den har stängts ner. Och man har belagt apoteken med förbud att sälja det. Man har belagt läkarna med förbud att skriva ut det. Man har gjort allt helt enkelt för att inte rätt behandling ska kunna ges till de här patienterna. Och man har inte heller gett instruktioner om att högdos D-vitamin, C-vitamin och zink. Och zink speciellt tillsammans med malaria- och lupusmedicinen ger mycket, mycket god effekt. Så hade man gett rätt instruktioner så hade väldigt, väldigt få människor överhuvudtaget behövt avlida av detta. Och sjukdomsperioden för de som har tillfrisknat hade kunnat förenklas och förkortas avsevärt. Det betyder inte att ingen hade dött. Men å andra sidan så vet vi att vi i en vanlig influensaperiod så dör det alltid en del människor som är försvagade på olika sätt. Att människor dör kan vi inte komma ifrån. Det är också en del av vår naturliga cykel. En del har i sitt livskontrakt att när denna smittan kom, det var deras tidpunkt att checka ut. Det finns inskrivet i många människors livskontrakt. Så det är inte det att människor dör av misstag i samband med C-smittan, utan det är planen, för att alla visste att detta skulle komma. På ett högdimensionellt plan naturligtvis. Så där är så många olika mindre och större grejer, hur detta har hanterats, hur det har rapporterats, hur det har marknadsförts, som inte alls egentligen har med det att göra som vi tror det har. Utan det är ett väldigt ondsint spel med människors liv och hälsa för egen vinnings skull. Ja, sen har vi testerna också som jag vill nämna. Nu är vi inne i en fas där väldigt många människor vill testa sig. Egentligen till ingen nytta. Därför att även om, låt säga att testerna är okej, att de är på riktigt, att de är bra. Så vad hjälper det att veta att man just nu i denna stunden bär på smittan om man inte är sjuk? Och det är klart man kan säga, ja, då stannar jag hemma. Ja, då, under förutsättning då att man tror att den är så farlig som den är. Så farlig som den sägs vara. Men att testa en massa människor som inte har några symptom, även om testet hade varit bra, så är nyttan av det väldigt, väldigt tveksam. Och till det kommer att testet i sig inte är ett test som visar om man har C-bacillen eller inte. Utan testet testar inte för bacillen. Testet testar för en genetisk del av en bacill. Så även om man är positiv så säger det egentligen ingenting om huruvida man har C-smittan eller inte. Och testet är dessutom, det hanteras på att instruktionerna för man ska hantera det är gjorda på ett sätt så att resultatet är vida överdrivet. Så det är helt meningslöst. Det som däremot händer är att när man sticker in den här så är man bak vägen mot hjärnan. Och det har alltså förekommit att man med stickan eller med topsen har brutit blod-hjärnbarriären. Vilket är mycket, mycket, mycket allvarligt ur ett hälsoperspektiv. Man är också uppe och rör sig i trakterna kring tallkottkörteln. Vilket ju får en medveten människa att börja fundera kring att är det där slumpen att det är just det så man ska testa? Och att man ska vara så intensiv när man testar? Eller är det så att man faktiskt försöker göra skada på människor för att de ska ha ännu mindre chans att utveckla sitt tredje öga och sitt högre medvetande? Och sen har vi också frågan om inhämtning av DNA-information. Vilket sker på många olika sätt, men det här Ancestry och de här släktforskningsdatabaserna har ju varit ett led i det. Att inhämta DNA-information om så många människor som möjligt för att kunna kartlägga oss. Vad vi är för några, vad vi har hemma, vad vi har för genetiska rötter och hur man kan använda oss.
detta kan vara ytterligare ett sätt, för nu får man väldigt mycket genetiskt material från väldigt många människor. Så testerna är inte heller ett verktyg. Hade man verkligen velat liksom förstå någonting kring detta, så skulle man titta hur många är allvarligt sjuka, hur många dör. Men de siffrorna är inte intressanta, utan det enda man är intresserad av är hur många bär på smittan. Och skulle man gå efter det, så skulle man säga att då skulle vi alla sitta i karantän varenda vinter. För att då bär vi på någon sorts virus, även om vi blir sjuka så bär vi på virus. För att kroppen, immunförsvaret, jobbar hela tiden med det som vi utsätts för. Så att om det är definitionen på att vara sjuk, att man har ett virus i kroppen, så är vi alla sjuka hela tiden. Och det är vi ju inte. Så det är också väldigt missvisande. Sen har vi ytterligare en aspekt, och det är att så som vi lever, så som vi har blivit lärda att leva med den mat vi har blivit fostrade att äta, som blir allt sämre och sämre, högprocessad mat med lågt näringsinnehåll. Vi blir fostrade till att spruta massa läkemedel i oss som sätter ner immunförsvaret och som för in en massa främmande ämnen i kroppen, både genetiskt material och toxiska metaller som sätter ner våra immunförsvar. Vi har, med den här ständiga näringsbristen, så blev vi då öppna för parasitinfektioner, för andra virus, latenta virusinfektioner, för olika typer av förgiftningar via läkemedel. Allt detta sätter ner oss. Och det är inte heller av en slump. Utan det är väldigt behändigt att vi är så känsliga, för då blir vi mer mottagliga för allting annat. Vi blir mer mottagliga för alla former av marknadsföring, att försöka att förbättra våra liv, att må bättre, att känna oss bättre, att ha det bättre. Genom att skapa en dålig grund för vårt liv, för allas våra liv, så blir vi mer mottagliga för det de kommer med sen. Och det gör också att de som brukar spruta in någonting i kroppen varje influensasäsong visat sig vara betydligt känsligare för C-smittan också än de som inte brukar spruta in saker i kroppen. Och det är inte heller en slump, utan att det har varit en förberedande naturligtvis för att göra oss så känsliga som möjligt och få så stor effekt av det här schackdraget som möjligt. Vi ska se här, jag får läsa lite grann vad jag har skrivit mer. Om jag har fått med det mesta. Ja, vi pratade om rädsla och kontroll och att människor väljer trygghet före frihet. Ja, ytterligare en aspekt är att man ville ha en avfolkning. Maktstrukturen K är ute efter en avfolkning. Det är för mycket människor i världen, det kostar för mycket. Så många behöver de inte till den verksamhet de vill driva på sikt, utan det vore behändigt om en stor mängd människor dog. Och detta var också en effekt man hade hoppats på att uppnå med C-smittan. Att få en rejäl avfolkning helt i linje med Agenda 2030. Nu blev det ju då inte så. Och jag vill bara kort också nämna att jag ska säga att detta är tredje gången jag försöker göra den här videon, för jag har försagt mig så många gånger tidigare, så jag tog om igen, så nu blir jag helt plötsligt osäker på vad jag har sagt och inte sagt i denna versionen av videon, så att jag ber om ursäkt om jag upprepar mig nu, men jag tror inte att jag har nämnt detta, så jag gör det nu för säkerhets skull. Att ursprunget på C-bacillen är inte naturligt, utan det är ju då en konstruktion av den mörka maktstrukturen K. I samarbete med Kina, och den har transporterats över Atlanten, eller de kanske är på andra hållet, men i alla fall från, sannolikt så har den tillverkats i USA och transporterats till V-staden. Där den har släppts ut, och sen har den sannolikt också transporterats tillbaka för att släppas i USA. Ungefär samtidigt då, för att försäkra sig om att den kom dit, eftersom det var viktigt med presidentvalet. Men när den släpptes, eller dels var den konstruerad, det verkar som att bacillen var konstruerad så att den var extra farlig för män och extra farlig för just asiatiska män.
Och när den släpptes så var den väldigt, väldigt dödlig. Så den lilla rapportering om dödsfall vi fick från V-staden till en början är sannolikt mycket, mycket, mycket underrapporterad. Och istället var det förmodligen förfärliga mängder människor som faktiskt dog i ett initialt skede. Och det finns sedan när den började spridas därifrån så muterade den och har fortsatt att mutera sedan dess. Så att nu är bacillen ungefär i samma klass, farlighetsklass, som ett vanligt förkylningsvirus. Med lite andra symptom, att det går mer på luftvägarna och mindre på näsan och så. Men i stort sett som ett vanligt förkylningsvirus, sa jag det igen, ja, är det nu. Och det som hände där under den mutationen, dels var det en naturlig mutation för att bacillen i sig var väldigt onaturlig konstruerad, så att den muterade ganska snabbt. Men även där fick vi viss hjälp från Galaktiska federationen med att dämpa effekten av bacillen. Och sen har vi ytterligare en grej som är värt att nämnas, för det här är väldigt intressant. Att vi alla har ju, när jag brukar prata om kollektivet, så är det ju alla människors gemensamma medvetande. Att på någon nivå så har det finns som ett nät som spänner över hela jorden. Där allt medvetande delar energi. Och egentligen inte bara människor, utan egentligen allting med ett medvetande som bor i jorden har sitt medvetande i detta nätet kring jorden. Och det som händer när det kommer en helt ny smitta, det är att de kroppar som drabbas först, de blir helt ställda. Vad är detta? Har ingen aning, aldrig sett detta, vad gör vi? Och så blir man väldigt sjuk och så kanske dör man. Men samtidigt så går den här informationen då från den kroppen som blir smittad, immunförsvaret sänder ut energiinformation i det kollektiva medvetandet som fortplantar sig till alla andra. Så att medan det var många människor väldigt sjuka i Kina, så gick informationen ut till alla oss andra via det kollektiva medvetandet. Det märker inte vi, våra tredimensionella hjärnor märker inte av detta. Men våra kroppar som är uppkopplade, våra energikroppar, de plockar information härifrån hela tiden. Så de får information att okej, nu är här en ny smitta, det funkar så här och så här. Och ni, alltså kropparna, behöver hantera detta så och så. Det betyder inte att vi blir okänsliga, men det betyder att vi har bättre förutsättningar att hantera det när vi väl ställs inför det. Så när det väl kom hit till Sverige och Europa, så dels hade smittan muterat, dels hade vi fått hjälp från galaktikerna, och dels så var våra kroppar inte helt oförberedda. Utan de tyckte, ja, nu kom den där jädra smittan. Ja, ja, okej, jag känner igen den, nu vet jag vad jag ska göra. Och det kan bli jobbigt ändå, men det var i alla fall en viss förberedelse. Sen har det fortsatt så att det har, mer och mer information har kommit ut i kollektivet, i det kollektiva medvetandet. Och virus, bacillen har fortsatt att mutera mer och mer. Och därför är vi nu i ett läge där våra kroppar är inte alls oförberedda längre. Utan nu vet de vad det handlar om. Och farligheten på själva bacillen är på förkylningsnivå. Jag ger upp. Nåja, det är inte kanske ett av de värsta frigården, så jag hoppas jag klarar mig. Så förutsättningarna nu är ju alltså, de är jättebra egentligen. De är jättebra. Och det här nu med andra vågen och munkavlen som masken är egentligen, att vara tyst och ifrågasätta inte, utan bara lyd. Det är den rollen munkavlen har. Allt det är ett spel för gallerierna. Ett spel att hålla oss i rädsla, ett spel att hålla oss i maktlöshet, att välja trygghet framför frihet, att säga, att ge upp vår frihet, att ge upp vår suveränitet, att tillåta dem att säga, ja men gör ni vad ni anser vara bäst, så att jag kan känna mig trygg och så att allting blir som vanligt igen, vilket aldrig kommer att bli. Och det vet vi, därför vi är inte på väg tillbaka till 3D, utan vi är på väg fram till 5D. Så som vanligt kommer det inte att bli, det kommer att bli väldigt, väldigt mycket bättre. Men först ska vi igenom det här spelet.
Och denna nu andra våg, alltså även om det fanns en basil och det fortfarande finns en basil, så basilen i sig är irrelevant i nuläget. Utan allting som kommer fram som ser ut som att orsakas av en basil är egentligen orsakat av någonting annat. Och de människor som faktiskt blir sjuka nu är minst lika stor sannolikhet att de blir det av en vanlig influensa som börjar dyka upp i den här tiden på året. Och det är ju, alltså, det brukar vi ha. Det är inget nytt. Så det finns ingen anledning heller att tro att just detta år så skulle det bara vara detta enda nya och alla de andra skulle ha gått hem och liksom bara sitter och väntar på att det ska bli fritt läge igen. Utan nu får vi ju alla influensorna som kommer, alla de vanliga förkylningsvirusarna, allting det vi har under varje vinterhalvår är ju på väg in nu igen. Men det betyder inte att det finns en verklig andra våg av C-bacillen. För den är nu inblandad bland alla de andra, så att visst, den är med där och skvalpar, men den är inte på något vis exceptionell i något avseende, mer än att den får specialbehandling. Alltså snacka om VIP-behandling av de mörka krafterna, där att den blir, C-bacillen blir upphöjd till någon sorts domedagsversion, vilket den var precis i det ögonblick den släpptes i V-staden. Men sedan dess har väldigt mycket hänt och nu har den inte alls den effekten längre, inte ens i närheten. Så detta är, det är makt. Det är makt och kontroll. Och det finns nu när valet är över, så skulle man kunna tro att det finns anledning att släppa på de här restriktionerna och liksom börja dämpa detta och låta C-bacillen försvinna i glömska. Men vi har ju fortfarande hela den andra maktstrukturen kvar, att med rädsla och kontroll, och att vi ska ge upp vår suveränitet och ge upp vår frihet, och att man sen vill skapa en marknad för det insprutandet av läkemedel med diverse intressanta komponenter i. Så att tyvärr så kommer vi nog inte se det än. Men i något läge så kommer medvetenheten i världen bland människor ha blivit så hög och spridit sig till så många att tillräckligt många säger att nej, men nu tror jag inte på det där längre. Alltså detta verkar helt sjukt. Det finns ingen möjlighet och det här går inte alls ihop. Och nej, jag köper inte det längre. När tillräckligt många kommer dit och inser att det är bara bedrägeri hela vägen och det är en helt annan agenda. Och det finns ingen i den mörka maktstrukturen som bryr sig ett dugg om vårt välbefinnande. Inte ett dugg, utan vi bara utnyttjas. Och den som bryr sig om vårt välbefinnande, det är den ljusa sidan, Mr. T i spetsen, som faktiskt bryr sig om både mänskligheten, inte bara amerikanerna utan hela mänskligheten, hela vår planet, och som är uppbackad av hela den galaktiska världen, nästan hela. De har reptilerna, har de ju för all del. Men hela den ljusa galaktiska världen. När tillräckligt många inser det, då blir vi av med den här cirkusen. Det finns indikationer på att det kommer att ske i januari. Jag har fått indikationer på att det kommer att ske i januari nästa år. Att då kommer liksom droppen som får tillräckligt många att säga, nej, stopp, nu räcker det. Nu tror vi inte på detta längre. Och fram tills dess så får vi stå trygga i vår egen suveränitet och i vårt eget medvetande och i vår egen övertygelse om vad som är sant och inte sant. Och träna gärna på att känna in det, för vi har den alla. Alltså det som är vårt eget egentliga jag, vår ljusa högdimensionella varelse, det innersta kärnan i jaget. Den delen av oss fungerar som en sanningsbarometer. Att när man kopplar in sig i den, så känner man vad som är sant och vad som inte är sant. Och man kan, om man liksom sorterar bort alla intrycken och allt vad alla andra säger och allt vad media säger och all rädsla och allting, och bara känner in, så kan man känna att det här känns skumt, alltså. Det där känns, ja, det är något knepigt med det. Och så känner man in andra sidan så här, om det här känns bra, jag vet inte varför, men detta känns bra. Har man svaret där? Att det som känns
som en lättnad, det är sant. Och det som känns knepigt, det är inte sant. Och den ljuger aldrig. Om man bara kan rensa bort allt fluffet utanpå, allt det som vi blir indoktrinerade med varje dag, och liksom skala bort det och bara känna i sitt inre, så har man alltid sanningen där. Och hittar ni den, så kommer den tala om för er att det är lugnt. Det är lugnt. Det är ingen panik. Det finns ingenting att vara rädd för. Allt är bra. Och det kommer bara bli bättre. Nu tror jag att jag har fått med allt. Tror jag faktiskt att jag har. Och nuläget i valet är att det inte är klart än. Vi vet att på ett energimässigt plan så är det redan klart. T vinner. Där finns inga överhuvudtaget frågetecken kring det. Men det behöver spelas ut i tredje världen. Och de ska förmodligen harva ett par vändor innan de blir helt övertygade om att det faktiskt är T som har vunnit. Vi får ju komma ihåg att den mörka sidan, detta är deras svanesång. Detta är absolut sista chansen de har att vinna tid för sin typ av liv, sin typ av värld, den värld de vill skapa. På det högre planet så vet de att de kan inte förhindra att mänskligheten stiger upp i femte dimensionen. Men de vet också att de ska göra allt som står i deras makt att fördröja att det sker. För när vi väl gör det, så är det bye bye till dem. De kan inte följa oss dit. Och de vill kräma ur mesta möjliga ur oss och ur situationen och fördröja det uppstigning så länge som möjligt. Så länge de kan. Vilket innebär att de kommer inte spara på krutet, utan har de någonting att ta till, hur vansinnigt eller hur överdrivet eller hur sjukt det än är, så kommer de använda den ammunitionen nu. För som sagt, det är ingenting att spara på. Det de inte använder nu, det kommer aldrig att bli använt, för sen är det för sent. Så räkna med att det kommer att bli rabalder. Men rabalder är inte onödan det heller, därför att det hjälper människor att vakna upp. Ju sjukare världen blir, ju större sannolikhet är det att människor börjar ifrågasätta och tycka, men va? Seriöst? På riktigt? Är detta verkligen? Nej, men va? Och så fort man börjar i de tankarna istället för vad, jo, men så är det. Så fort man börjar ifrågasätta, så är man på rätt väg, och då är uppvaknandet bara ett snäpp bort. Så man kan inte, som vaken kan man aldrig tvinga någon annan att vakna upp, och det ska man inte heller. Man kan erbjuda information, och om den inte tas emot så bara släpper man det. Men de människorna som börjar höja på ett ögonbryn och tycker, ha? På riktigt? Där kan man börja erbjuda lite information, för den brukar oftast landa bättre. För då har de själv öppnat dörren lite grann på glänt och tycker att här är någonting som är jättekonstigt. Och då kan man börja med de lite enklare grejerna som är lättare att ta till sig. Man behöver liksom, kanske inte börja med reptilerna. Men någonting som att se basillen, det är något skumt med den. Den används nog som ett kontrollmedel. Ja, men har du också tänkt på det? Det har jag med funderat på. Så kan man hitta ett sätt att kommunicera där. Men det kommer att ske. Bara låt det spela ut. Och som sagt, jag är beredd att sätta en liten slant på att vi kommer att se ett positivt skifte i januari. Tror jag. Så, jag hoppas att detta var till nytta och nöje. Och att det kan hjälpa er att hålla undan den rädsla som trycks på oss hela tiden nu. Ett väldigt bra sätt att hålla undan den är att stänga tvn och sluta läsa tidningar och nyheter och sånt. Därför att det är propagandamaskiner. Så om man väljer vad man tar in och inte bara tillåter att andra väljer vad man ska trycka på en, så blir det mycket lättare att lyssna till sina egna sanningar och sitt eget resonemang utan att bli påverkad av allt det här negativa som hela tiden matas ut. Så där, ja, då får vi gå tillbaka och kolla vad som händer med valresultatet. Det är spännande ändå. Även om man vet vad som kommer att hända, så vet man liksom inte detaljerna. Vi vet bara i det stora, så det är spännande att följa. Jag hoppas att ni har det bra, och sen så hörs vi snart igen. Hej!